Och välkomna till ännu en video. Alltså förlåt för jag är lite hes, men det är bara det. Jag tog precis vattnet. Jag har inte fixat för det, men jag är nästan precis vattnet. Jag har tagit på mig. Men jag kan visa vad jag tagit på mig. Jag har... Först har jag... Tandstand. Som är från... vad heter det? Jag vet inte vad det är från. Och sen har jag en tröja, en prickig. Och sen har jag ett par håliga jeans, sista snygga. Jag ska bara ta snubben också. Ja, strumpor ska jag då ha i vita. Alltså jag brukar ju korta, men jag har ju två vita. Nu är kvar. Alla andra har sett den. Jag använder så himla mycket. Ja. Där. Jag kan visa sig när de är på hur det ser ut. Så här. Det är en väldigt kort stund. Om ni undrar varför jag ska ta lite puder och bara ta håret. Sen ska jag, alltså, min mobil har... Kan ni se mig? Ska se vad klockan är. Klockan är... Nej. 82:31. Klockan. Ja, och min där uppe har min telefon 2%. Ja. Ja. Jag måste ladda den. Och den jag spelar in nu. Jag kan ha bara 3 kanske. Ja. Men jag är i alla fall jag fyllde år igår. Så jag fick då den här lilla väskan här. Ja, så men jag ska berätta vad vi ska göra idag. Vi ska åka till Leporia. Och min mamma hon ska sova i 2 timmar. Hon har kanske sova i 1 timme. På en halv kanske. Så då åka till Leporia. Igår när jag hade när jag förlorade igår så fick jag lite de ligger inte här, det här är inte jag ska med bak. Det här är inte min plånbok utan det här är bara min lilla väska. Jag ska bara gå och hämta dem. Jag fick ett biokort på 150 kronor. Biokort, inte om ni ser, men ja, det är ett biokort. Sen fick jag ett kort på också 150 kronor till H&M. Alltså gud, så bra. Så vi ska åka och hoppa lite. H&M. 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 Idag också kan vi lite andra affärer. Ja. Men jag kommer inte filma. Jag kommer inte filma så himla mycket mer för att det går nog inte för att alltså jag är lite ringer här och nu jag bara pillar på. Jag är lite ringer. Jag tänker för en stund eller vad som ni säger. Som en gift eller någonting. Nej, men jag fick ringa här. Jag fick gärna förlåt. Så jag har målat i. Alltså det är någon blandad färg tror jag. Ja.
Och den har jag den här också. Jag tyckte att den här så var ganska fin. Jag har den här. Och sen min lilla häst gör den här såklart. Så den är också ganska fin tycker jag. Likea om ni tyckte att den var fin. Om ni tyckte den här var finare också. Ja, men skriv ingenting fult om min systers ring. För hon gör ändå sitt bästa. Ja, men det är väl typ en timme kvar kanske. Ståka. Så jag ser mig sminka mig. Ja, jag måste bara leta upp mitt smink. Ja, jag får sätta mig på mitt skrivbord. Här. Alltså, jag har det väldigt stökigt på mitt skrivbord. Så jag vet inte om ni ser, men jag hittar hela min sån här. Alltså, jag har glömt att sätta mig. Men jag hittade i alla fall lite mitt. Jag har den här ytan i alla fall. Så den ska jag öppna och börja. Sminkar vi lite. Det är bara liksom lite här. Så. Jag kan titta in i kameran och jag. Det är ju Jonas bägeldräkt här. Men ni får ju kommentera sen. Jag har faktiskt aldrig men fixera. Jag måste tända lite. Vänta. Nej, jag skulle tända den här lampan här. Det är i alla fall lite grönt om man inte ser det. Men det är i alla fall en ny färg. Som det blev. Men så jag ska ta extra mycket som ni ser. Men sen är det väl att det är lite grönt här. Eller ganska mycket grönt. Alltså, jag gillar inte så mycket. Jag måste bara stanna så jag får titta med mig. Bra och också gör man här. Det är bra kom jag se klockan. Det är det här vad klockan är. Ja. Jag vet inte om min mobil vad klockan var, men det är bra att ha chanserna med sig. Jag kommer ändå inte ha. Jag vet inte, men kanske jag har med min bil. Min mobil kanske jag inte kan ha med, för den måste jag ladda, men annars ska jag ladda den. Jag laddar den lite här innan vi ska vakna. Men jag får ju väl gå och ladda den sen efter jag har spelat in den här vloggen. Men jag kommer då komma tillbaka sen när jag har varit på en boja. Alltså nu blir det jättelöst. Men det får bara så lös. Eller vad? Ja, men jag har inte en lös.
Den kostar 10 kronor. Ja. Så de lösnaglarna tänkte jag prova. Jag behöver lite inget. De är väldigt långa. Ni kan se sen hur lång lillefinger blev. Och så långt blev lillefinger. Så här långt ska man inte ha det när man är barn. Alltså. Jag fick två så kan man se. Det är lite sitt, men... Han är där. Okej, mamma. Oh, mamma. Ser du här? Oh, make me här. Oh, make me här. Oh, make me här. Ja, men det är typ en rappare som spelar den. Hon inte har hört den innan. De här naglarna är väldigt svåra att ta med. Åh, så svårt. Klart, men... Så. Vad var det för ringen? Det är här. Oj. Vart var det? Vad är det? Finns. Mamma, sitter du här? Ja, jag gillar den låten. Jag var på High Five igår. Om ni vet vad det är så är det en konsert. Den var jag på igår. Det var varmt, jättevarmt var det. Men mina favoritspelat i hyllefilet där. Okej, jag kommer ihåg den där låten om ni inte kommenterade full upp. Om ni kommenterade sjunger fulet eller något sånt. Jag bryr mig inte för att jag sjunger hur jag vill. Och det får ni också. Men jag vill gärna att ni inte skriver dumt. Snälla skriv bara att jag sjunger bra. Om ni tycker att det är dåligt, skriv inget då. Okej, nu börjar vi. Asi mamma. Oh mamma, I see to her. I'll make me fall. I see mamma, I see to her. I'll make you fall. Make you fall. Make you fall. I see mamma, oh mamma, see to her. Men jag glömde visa en grej. Alltså, så lite att det här. Ja, men om det blir kallt. Jag glömde bara säga att om det blir kallt så har jag en 3. Jag fick den igår. Den är jättesnygg. Det här var mina favoriter.